Jon Søfteland heter jag, en kirurg på transplantation på Sahlgrenska. Har varit här i snart 14 år. Jobbat med mest njurtransplantation men lite levertransplantation också. Har forskat på lite olika saker, organpreservation inför transplantation. Och nu sista åren coronavirus och transplanterade. Så hej John, och det är himla kul att vi faktiskt får prata med dig just om din forskning kring corona och organtransplanterade personer. Och de senaste 2 åren har ju varit ganska mycket präglade av pandemin. Så om man tar lite kort från början, så var det väl slutet 2019, början 2020 som vi fick ett nytt virus som spred sig otroligt snabbt världen över. Och när var det du och dina kollegor började inse att det här kan nog bli någonting allvarligt? Vi blev ju lite som alla andra uppmärksamma på att det fanns ett nytt problematiskt virus i Kina i januari. Men vi antog väl lite naivt att man skulle klara av det på samma sätt som man har klarat av tidigare, vad ska man säga, skrämselskott, svininfluensan kom ju ganska långt. Ebola hade vi under den 10-årsperioden innan, Zika, SARS-1, MERS i viss mån. Så jag tror det är för oss som för alla andra att man förväntar inte att det ska bli någonting som man inte har upplevt förut. Man tror att det ska hålla sig där och där och att man löser det på samma sätt som innan. Så var det antagande som kvarstod. Men sen under kanske vecka 5, 6, 7 så blev vi mer oroliga när viruset började här i Italien och Österrike på dessa skidorterna. Men återigen så trodde vi väl att man skulle lyckas med att stoppa spridningen till Skandinavien. Och det var väl först vecka 8 att det gick upp för oss på riktigt att detta kunde potentiellt bli ett problem även i Sverige. Initialt var det nog för alla ganska svårt att sådär, ska man säga, förstå omfattningen av det. Och också kunna förstå vilka personer som var i riskgrupp för viruset. Och hur resonerade ni kring liksom vilka som var i riskgrupp eller kring detta om man tittar då på Sahlgrenska sjukhuset, men mer specifikt på transplantation? Hur tänkte ni kring den delen? Alltså från början så var det inte alls solklart hur riskprofilen skulle se ut. Alltså början på första vågen, det bestod ju initialt ofta av medelålders män med kanske en viss övervikt. Men det var en bild på en selekterad grupp som kanske hade åkt på skidresor till Italien och Österrike. Det var inte representativt för samhället i stort. Man fick ju också indikationer tidigt på att liksom ålder var en viktig komponent i detta när det började sprida sig i hempopulationerna. Vi tänkte så att transplanterade kunde ha en högre risk därför att transplanterade är mer känsliga för alla möjliga infektioner. Och ett sånt coronavirus behöver inte vara något undantag. Men samtidigt så rapporterade man mer och mer att respirationssvikten, som ju var det som var verkligen farligt i detta, var sannolikt en stor del immunmedierat. Alltså att det var en överrespons av immunförsvaret på viruset. Och det gjorde att det fanns en teoretisk chans att transplanterade kanske skulle kunna vara skyddade av sin läkemedel. Men det visade sig snabbt att det var fel. Men om vi går helt tillbaka till början där, så kom det ju väldigt tidiga rapporter. Första rapporten från Kina hävdade man att man inte hade sett någon ökad risk bland transplanterade. Första rapporten från Spanien hade ungefär samma slutsats. Men alltså det var väldigt tydligt, det var väldigt tunn studiedesign och det baserade sig på extremt få fall. Så man fick ju ta med det, att man fick ta det med en stor nypesalt. Och facit kom ju ganska snabbt att det inte alls var rätt. Men man fick ju gå ut med rekommendationer och riktlinjer både i Sverige och i andra länder baserat på lite kvalificerade gissningar tidigt.
Och den officiella linjen i transplantationssverige var att transplanterade skulle skydda sig och undvika onödiga kontakter som inte var jätteforskjellig från rekommendation till populationen i stort. Men det skilde sig väldigt från till exempel engelska riktlinjer som snabbt gick ut och listade transplanterade som extremt hög risk och förespråkade en komplett isolation eller så kallad shielding, att man inte skulle ha kontakt med någon. Vad tror du det var som gjorde att, att olika länder hanterade det på olika sätt, om man tar inom gruppen transplanterade, att England gick ut så att man skulle isolera sig medan Sverige hade en annan förhållning till det? Ja, det är en bra fråga. Vad ska man säga? Men generellt i Sverige så var man väl inte så bombastisk i rekommendationer överlag. Och de flesta länder förespråkade väl kanske inte en så alltså en så drastisk policy som engelskmännen. Alltså skulle man ta konsekvenserna av det, så skulle en transplanterad inte få träffa en människa ungefär nu på 2,5 år. Så även med facit i hand så är det svårt att säga vad som var helt rätt. Jag är inte så säker på att engelskmännen lyckades hålla infektionerna bort från sin transplanterade population. Publikationer som kommer från England visar inte alltså bättre resultat på gruppnivå än det man har haft i Sverige. Och vi har väl sett i stort att om viruset är extremt utbrett i samhället så lyckas man inte skydda de grupper man vill skydda. Alltså hela det konceptet om att skydda och isolera riskgrupper men låter viruset liksom sprida sig i populationen i övrigt, det funkar inte. Alltså det är för smittsamt, det lurar sig in ändå. Det är ingen som klarar av en sån komplett isolation i månader och år. Nej, men precis, det har ju varit lite olika hur man har hanterat det, och det är kanske svårt att säga vem som har gjort rätt eller fel där, men om vi tittar lite grann tillbaka kring att initialt tänkte man att transplantera kanske inte var i extra utsatta, men att man sen förstod att det var vad det som gjorde att man förstod att transplanterade var tydlig riskgrupp. Alltså det var ju att det började komma bättre studier. Alltså vi började fundera på detta lite från en annan vinkel. Vi hade ju en ganska bra kompetens i kollegiet på virusinfektioner och vaccinforskning. Med framförallt Wanda Friman på infektion och Marie Feldin som disputerade på vaccinationsstudier. Så alltså vi startade detta med att tänka vilken kunskap kommer vi att behöva om ett år eller om 2 år. Och då var vi nyfikna på om transplanterade kunde svara med en effektiv immunrespons efter en infektion, så att man var skyddad mot en reinfektion. Och att det skulle vara en viktig komponent i att skapa ett kunskapsunderlag innan ett eventuellt vaccin skulle utprövas. Vilket vi uppskattade skulle ta ett par år där i början. Så vi påbörjade liksom en insamling av prover från patienter som blivit sjuka, och så startade vi en jourlinje för covidfrågor som var relaterat till hantering av immunsuppression bland transplanterade, som ofta var en nyckelfråga när patienten lades in sjuka. Men det fick ju som följd att vi fick väldigt bra översikt över de kliniska förloppen inom vårt upptagningsområde. Och det var under det arbetet att vi ansåg att vi borde försöka sammanställa och publicera regionala och nationella resultat för patientgruppen för att kunna informera professionen och patienten om hur farligt detta faktiskt var och fungera som ett dataunderlag sen då när vaccinen skulle prioriteras. Och resultatet av det arbetet var att vi såg att transplanterade hade en högre mortalitet än populationen i stort. Men kanske inte så högt som det som hade publicerats. För under
under sommaren där 2020 så kommer väldigt många rapporter från andra länder. Och då visade man ofta runt en 20% i mortalitet i gruppen, plus minus 5% beroende på rapporten. Och i vårt upptagningsområde så låg vi på runt 10. Och när vi upprepade en studie nationellt så landade det ungefär på samma nivå. Mm. Men vad är det då som gör att man som transplanterar är i riskgrupp för covid-infektion? Ja, alltså den frågan är ju inte helt konklusivt besvarat. För problemet med fallrapporter som har publicerats, det är att det är svårt att veta hur dessa patienterna är selekterade. Om man bara lägger in de svårest sjuka på grund av brist på kapacitet så reflekterar inte sjukhusdata hur farligt det är för hela gruppen. Om man har brist på testningskit så missar man många milda fall. Men vi har hållit på med en epidemiologisk studie för hela Sveriges befolkning, eller med hela Sveriges befolkning som underlag. Och där kan vi se att transplanterade har haft både högre risk för sjukhusinläggelse, IVA-vård och död jämfört med en väldigt likartad kontrollpopulation fram till och med delta-eran. Och om man gör jämförelser som matcher för ålder, kön och samsjuklighet så är det i huvudsak användningen av immunsuppression som kvarstår. Och då blir liksom den logiska antagningen då att det är immunsuppressionen i sig som gör skillnaden mellan en annars lik grupp när det finns sådana skillnader på utfall. Så enkla svar på frågan, sannolikt immunsuppressionen. Ja. Du pratade lite här i början också om dödlighet, att det kom tidigt studier som visade på ganska hög dödlighet bland transplanterade. Och om vi tittar lite grann på det, hur såg det ut initialt, de första studierna kring dödlighet bland då riskgrupptransplanterade, och hur ser det ut idag? Har det skett någon skillnad kring det? Alltså om vi pratar till och med delta-eran, alltså ut 2021, så har vi bra och tillförlitlig data på detta. Och då kan vi jämföra på ett tillförlitligt sätt mellan transplanterade och personer i den övriga populationen. Men man har ju ändrat på riktlinjer nationellt på testning, på registrering under omikron-eran här. Mm. Så nu blir det väldigt mycket svårare att utläsa om den nya virusvarianten, alltså omikron BA1 och BA2, om det är en stor skillnad. För som jag var inne på lite innan här, om man bara tittar på sjukhusdata så vet man inte riktigt hur den sjukhuspopulationen ser ut jämfört med populationen i stort. Om vi tar konceptet till liksom helt extremt så kan man tänka sig att alla som utsätts för ett virus i en grupp läggs in på sjukhus och 10% av de som utsätts för ett virus i en annan grupp läggs in på sjukhus. Om man då jämför sjukhusdata så säger inte det sanningen. Så när vi inte har data på hur många som testar positivt för exempel, så vet vi inte alltså hur många totalfall vi ska dela på för att hitta ett gitt utfall. Vi kan bara säga att de som läggs in på sjukhus ser sådant ut. Om personal på akuten väljer att lägga in alla transplanterade oavsett vilka symptom de har, för att de tycker det är lite läskigt med detta, så kommer sjukhusdatan att se fördelaktig ut bland transplanterade i sådana rapporter. Så det är lite lurigt nu att läsa ur detta, men vi får se lite vad omikron, alltså i en sån stor epidemiologisk studie så kommer vi att få ett datasätt från omikron-eran. Så får vi se lite vad vi kan läsa ur detta. Det som sannolikt går att göra är att jämföra i absoluta siffror, alltså hur det har utvecklats över tid med antal sjukhusinläggelser, och så använder Folkhälsomyndigheten sin serologiska data som säger något om hur många i Sverige man tror har haft det i en given period, och så använder det som en indikator på hur många som har drabbats.
Jan, är det någon skillnad för, eller risk för svår covid-infektion beroende på vilket organ man är transplanterad med? Kan man se det i din forskning? Alltså i svensk statistik så finns det inga övertygande skillnader. Men när man som tur är så har vi inte haft så många dåliga utfall eller så många som har dött av detta. Men det är ju att när man delar in alltså antalet dåliga utfall per organ så blir antalet i varje grupp så pass litet att man kan inte liksom vara helt säker. Skulle man ha ett extra dödsfall i en grupp med få organtransplanterade som har blivit sjuka så kan det flytta mortalitetsprocenten ganska mycket. Och, alltså de studierna som finns publicerade, alltså bland annat våra två svenska, så kan man se skillnad i absoluta tal, men inte på ett statistiskt säkert sätt. Alltså till exempel på lungtransplanterade tidligt så såg det väldigt gynnsamt ut, men det var intuitivt så måtte det vara fel. Det var så väldigt få av dem, så turen gjorde att det gick ganska bra i början. Men sen när vi gör en epidemiologisk studie på hela Sveriges population, då faller lungtransplanterade ungefär på samma nivå som andra. Så man ska vara försiktig med att dra slutsatser av små datasätt. Så för att svara på frågan, nej, man har inte sett skillnader. Jag tror man måste upp på extremt stor patientmaterial för att kunna visa någonting på detta. Och då måste man också justera för en olikhet mellan grupperna också, med tanke på ålder och kön och samsjuklighet. Men du, de transplanterade nu som då har blivit svårt sjuka i corona, finns det någonting som de här patienterna har gemensamt om man tittar utöver att de är just transplanterade och äter immunsuppression? Alltså den analysen som vi har gjort, den visar ungefär samma trender som för andra patienter. Det vill säga att ökande ålder är den absolut viktigaste riskfaktorn, i tillägg då till att man är man och överviktig, men ålder sticker ut med en faktor 10 gånger viktigare än näst viktigaste faktor. Samsjuklighet som bidragande faktor var inte alltså oberoende kopplat till ökad risk för död om man justerar bort betydelsen av ålder. Så ålder var liksom klart viktigaste, men vi noterade också att riskprofilen, om man tar transplanterade, motsvarade ungefär en 10-15 år äldre person i den övriga populationen, lite grovt räknat över. Så ska man svara enkelt, så ja, det är de samma sakerna som betyder någonting, men en transplanterad person med ålder 50 beter sig ungefär som en annan person ålder 65 i risktermer. Och nu har ni forskat ett tag på det här. Finns det någonting man kan se i era forskning som är att ha transplanterade liksom fått andra typer av symptom vid covid-infektionen än övriga befolkningen? Alltså, på den punkten så har vi inte gjort någon ordentligt kontrollerat studie, därför att man får matcha så oerhört noga för att jämföra lika med lika. Så vi har tittat och vi har noterat vilka symptom som de som har insjuknat har fått, och alltså symptombilden är ganska likartat det vi förväntade i populationen i stort. Möjligen lite mer gastrointestinala symptom, men som sagt, det finns liksom ingen bra kontroll på detta. Så jag kan inte svara säkert på den frågan annat än jag tycker och har sett att symptomen inte var väldigt skilda. Skiljer det sig då någonting i till exempelvis att man har längre sjukdomsförlopp eller att man blir mer, så att säga, mer svårt sjuk, kanske till exempelvis att man blir svårt sjuk snabbare eller det tar längre tid än man behöver bli svårt sjuk? Är det något sånt man kan se i den transplanterade gruppen? Alltså det är en högre andel som blir mer sjuka, absolut.
en hög risk för sjukhusinläggelse, IVA-vård och död, som vi har pratat om här innan. En jämförelse av sjukdomsduration som är oberoende av sjukhusinläggelse, det är lite svårt att få till på ett storskaligt sätt. Det vi kommer att rapportera om, det är median sjukhusvistelse från ett epidemiologiskt datasätt. Men vi tittade på, vi undersökte ju alla patienterna i Sverige som fick covid, alltså alla transplanterade, även om de insjuknade utanför sjukhuset, och det var en relativt stor andel som fick läggas in, som inte klarade och hanteras polikliniskt. Och där kunde det ligga på att de insjuknade eller havnade på sjukhus någonstans 3-7 dagar efter insjuknade. Det är väl inte jätteforskjellig från populationen i övrigt. Och det var nog samma trender som drev det också. Alltså ålder, att vara man, alltså ålder över 50, manligt kön. Och där kom faktiskt samsjuklighet in som oberoende, att både ålder men även samsjuklighet separat från det styrde behovet för inläggelsen. Nu har vi haft den här pandemin här i, vad blir det, 2 år. Och vad skulle du kunna säga, hur har liksom den här coronainfektionen utvecklat sig under de här 2 åren från slutet 2019, början 2020 till vad vi kan se idag? Ja, det har ju varit en enorm utveckling som jag tror absolut aldrig i samhället har noterat. Vi har ju gått från en mycket allvarlig sjukdom som var ganska smittsam till en mindre allvarlig sjukdom som är extremt smittsam. Under tiden så har vi fått ett vaccin som från början var fantastiskt effektivt och som nu med ny variant har blivit betydligt mindre effektivt. Så det har varit lite berg- och dalbana här, och man har sett slutet och sen så har man inte sett det längre, och så får man börja lite om. Men om vi tittar då, vi pratade lite grann om detta, men i början av pandemin var det ju väldigt många som tyvärr dog. Och när man kan titta lite grann på hur det ser ut nu, så kan man få en känsla av i varje fall att liksom själva dödligheten har minskat något. Mm. Vad beror det på, eller hur ser det ut idag om man tittar mot initialt i början avseende dödlighet? Alltså menar du varför det är färre som dör av detta nu jämfört med tidigare? Ja, men precis. Ja. Alltså det enklaste svaret på den frågan, det är ju kombination av ett mindre farligt virus och ett vaccin. Överlevnad för de som hamnar på sjukhus med del svåra sjukdomar har också blivit bättre till följd av bättre behandlingsalgoritmer, en gedigen erfarenhet inom covidvården, nya läkemedel. Men nu är det också, det är kanske lite upp till sjukhusledningar och HR-avdelningar att inte förlora den personal som har fått en så stor erfarenhet ifall detta inte är slut i år. Alltså jag blir ju lite orolig när man för tredje gång agerar som att detta är helt över. Det har vi ju trott 2 sommar och höster innan. Så jag vågar inte riktigt att tro att detta är över fram till att vi har tagit oss genom åtminstone en vinter utan en ny stor överraskning. Och innan nästa covid-säsong så ska detta viruset snurra igenom kanske upp mot 1 miljard människor till och ett okänt antal djur. Så det är inte helt otänkbart att det dyker upp mutationer på den resan som kan påverka oss till hösten på ett negativt sätt. I vilket fall så tror jag det är klokt att planera och rusta upp kapaciteter så vi inte blir liksom förvånade en tredje gång. Nej, men precis, och jag tänker att corona nog inte kommer försvinna, ut i någonting som vi alla kommer få leva med. Och nu klassas ju faktiskt inte corona längre som en samhällsfarlig sjukdom. Och om du liksom skulle sia lite in i framtiden, för nu har vi haft att vi, som vi sa, liksom att det var svår sjukdom och sen blev det mildare virusvariant i kombination med vaccin.
Vad skulle du tro att, hur kommer liksom coronautvecklingen se ut om du skulle få sia eller tänka om framtiden just vad gäller infektioner? Vad tror du? Ja, det är väldigt lurigt att försöka sia in i framtiden. Jag tror de som gör det med stor övertygelse har sällan rätt två gånger i rad. Men så, alltså, man får ju agera lite spelteoretiskt i detta. Alltså, vad är sannolikt? Vad är konsekvenserna av de sakerna som är mindre sannolikt? Och så får man agera liksom därefter. Jag tror det är mer sannolikt att covid blir mindre farligt än att det blir mer farligt. Men det är inte så sannolikt att man inte ska förbereda sig på att viruset kan bli mer farligt. Jag tror vi kommer att uppleva en kontinuerlig evolution av varianter. Jag hoppas att en vaccination som täcker de nya varianterna, alltså omikron BA1 och 2, blir lite som det årliga influensavaccinet. Och att man fortsätter uppdatera år för år som man har gjort med influensa hittills. Och något som vi kan välja att ta på hösten. Men jag tror samtidigt man får lägga krut på att identifiera subpopulationer som har en högre risk. Och identifiera följdproblem. Inte bara det akuta sjukdomsförloppet men även problem som varar längre. Och vilka subpopulationer som har risk för det efter både virus och eventuellt vaccination också. Du, kan man se någonting på de här transplanterade personer som har fått corona? Finns det någon sådär följdproblem man har fått efter corona? Varför var det vanligast att man har haft problem med efter man så att säga, blivit frisk från corona? Har man haft några, finns det någonting sånt man kan se med den gruppen? Alltså, vi har inte följt upp det på något strukturerat sätt i bara så våra kliniska studier eller vaccinstudier. Jag tror det krävs väldigt stora populationer för att kunna säga något om detta. Så det är ju en frågeställning som vi har lagt in i det epidemiologiska projektet som vi gör i samarbete med registercentrum här på Sahlgrenska. Fredrik Nyberg som är professor som startade ett jätteprojekt som kopplar ihop ett 20-tals nationella register. Så där har vi möjligheten att titta på hela Sveriges population, välja ut eller hitta 10 000 transplanterade och sen jämföra det med kanske 100 000 kontrollpersoner. Och vad gäller följdproblem då så kunskapen om detta är ganska dynamisk. Alltså den enklaste frågan är att säga okej, post-covid-syndrom och jämföra det bland transplanterade med kontrollpopulationer är det vanligare. Men det kan också vara andra saker. Det kan vara trombotiska komplikationer, det kan vara autoimmuna sjukdomar, det kan vara endokrinologiska problem. Så det är ett helt spektra av saker som kan på sikt vara vanligare som följdproblem i en grupp och inte en annan. Så vi jobbar tillsammans med en annan grupp här på Sahlgrenska som tittar på post-covid och vi får se lite vilken erfarenheter de får av sitt arbete så att de kan applicera det på den transplanterade populationen och se. John, hur länge ni har forskat på det här området nu? Ja, vi började ju ganska omgående. Vi startade upp vår jourlinje och insamling av rutinprover egentligen så fort detta drog igång, mars-april. Och sen en formell studie som gjordes prospektiv startades på sommaren 20. Det tar ju några månader att skriva ihop etiktillstånd och få det igenom etikmyndigheten innan man kan börja och formellt driva uppsökande verksamhet hos patienter. Så om vi tittar nu under de här åren ni då blir två och ett halvt år nu ni har haft forskning kring just corona och organtransplanterare. Vad är era främsta lärdomar skulle du säga? Ja, man ska bara ta det i punkter så skulle jag säga att transplanterade fram till och med delta-eran hade en större risk för att drabbas av allvarlig sjukdom.
med hög risk för sjukhusinläggelse, IVA-vård och död jämfört med populationen i övrigt, eller en del matchad kontrollpopulation. På den immunologiska sidan så såg vi att transplanterade hade ett mer robust och långvarigt immunologiskt svar på sjukdom än de hade på vaccin om man jämför med personer som inte är transplanterade. När vi följde och transplanterade upp till ett år efter covid-sjukdom och man hade ganska stabila och bra nivåer av immunologiska markörer, alltså antikroppar, T-celler, neutralisationsförmåga ganska lång tid och i paritet med befolkningen i övrigt. I vaccinstudierna så var det inte lika bra. Sjukdom var en bredare och bättre trigger för immunförsvaret. Det gör inte att det är bättre att få sjukdom än att ta vaccin. Det var bara en skillnad på dessa två stimulierna om man jämför transplanterade och icke-transplanterade. Men samtidigt så såg vi att vaccinet var mycket effektivt på de varianterna som det var gjorda för. Så hösten 2021 så såg ju allting väldigt ljust ut. Och det är nog en kombination av att vi lyckades få ett svar på tre doser på väldigt många transplanterade, eller en stor majoritet. Och samtidigt att vaccinet var effektivt i samhället i stort, så risken för att drabbas av detta, även för de som inte hade responderat på vaccin, var relativt sett låg. Vi kom in lite grann här på vaccin och lite effekter. Har vi pratat om att vaccin ger effekt helt enkelt, och även om inte alla inom gruppen transplanterade har bildat antikroppar. Vad är det som gör att vissa inom den här patientgruppen har haft svårt att bilda antikroppar? Alltså det är läkemedel som transplanterade står hindrar ju kroppen att svara på ett antigenstimulus eller på ett virusstimulus med ett effektivt och långvarigt skydd. När man har tittat på i väldigt många studier på väldigt många olika immunsupprimerade grupper med olika läkemedel, så är det transplanterade som svarar sämst av alla immunsupprimerade grupper. Och då är alltså denna kunskapen som låg till grund för amerikanernas ursprungliga tredosrekommendation inför förra hösten. Men det kanske är svårt att svara på, men vad är det som gör för vissa? Det är ju ändå en hel del transplanterade som har bildat antikroppar, framförallt efter tredje dosen. Men alltså fortfarande finns några få då som inte har bildat antikroppar vare sig efter tredje eller fjärde dosen. Finns det någonting som man kan se just bland dem som inte har bildat antikroppar som sticker ut? Finns det någonting som utmärker de personerna? Alltså det är nästan lättare att svara på frågan tvärtom. Vad är det som utmärker de som har svarat jättebra? Och den absolut viktigaste faktorn, och det är kanske inte så förvånande heller, det är att om man har haft covid innan eller har en tecken till antikroppar innan man får första vaccindos, så har man ett jättebra svar. Och det är helt oberoende av vilka läkemedel man står på. Om man står på de läkemedel som påverkar mest, så svarar man på samma nivå som en normal population. Alltså en normal population som också har haft covid innan, som man jämför lika med lika. Så tidigare, att man tidigare varit utsatt för en covid-infektion, oavsett hur mild den har varit, det är den absolut starkaste prediktorn för ett kanonbra vaccinsvar. Sen så spelar det in en massa andra saker också. Användningen av mykofenolatmofetil, alltså en antimetabolit, det predikerar negativt. Alltså att de som står på just de läkemedlen, de svarar sämre på vaccinet. Det beror nog på att sådana läkemedel hindrar celldelning och kan hindra delningen på kanske plasmacellsnivå eller även tidigare förstadier till detta. Att man inte har så lätt för att få upp en respons. Sen så såg vi såg inga större skillnad på ålder. Det var inte så viktigt.
faktiskt lite paradoxalt. Så när vi jämförde den äldste, om vi tog den äldste hälften av patienterna jämfört med den yngste hälften efter dos 3, så såg det bättre ut hos de som var äldre. Vilket är helt kontraintuitivt. Men när vi grävde lite djupare i detta, så var det ju så att man fick ju inte ge moderna vaccinet till unga personer efter rapporten om myokardit kom. Och moderna vaccinet i den dosen som blev godkänt från början, så var det en större mängd mRNA-partikler än det som fanns i Pfizer-vaccinet. Alltså det är helt enkelt en lite större dos vaccin. Så om man la in vaccintyp i en statistisk modell, så var det vaccintyp som stack ut och inte ålder. Ålder var, alltså numeriskt så var det lite sämre för äldre, men inte mycket, och lite bättre för yngre. Men det var vaccintypen som snodde hela den skillnaden som vi såg när vi bara tittade rakt på siffrorna. Hur går det med yngre jämfört med äldre? Så man kan lura sig på enkel statistik. Ibland får man köra en lite mer komplex modell för att skilja ut vad som faktiskt betyder någonting. Men då var det så, Moderna är ett vaccin där transplanteras varit ganska bra på då? Ja, det har de. Men Moderna har ju andra nackdelar. Detta med myokardit är ju en liksom väldigt publicerad sak som man har pratat om bland yngre. Så det är inte självklart att det är så att ett vaccin är bättre än ett annat. Men vi såg en större respons både vad gäller nivån på antikropper efter 3 doser Moderna jämfört med 3 doser Pfizer, och även andelen som serokonverterade. Men det är kanske inte så konstigt om det är motsvarande dubbelt så hög dos i det ena vaccinet som det andra. Om man nu är om man är transplanterad och inte har bildat några antikroppar, finns det något läkemedel idag man kan få? Dels finns det något vaccin man kan ta, eller finns det något, om man skulle bli sjuk, finns det några läkemedel man kan ta då i förebyggande, eller vad man ska säga, syfte? Ja, om man inte har bildat antikroppar så finns det ju möjlighet att få monoklonala antikroppar. Att man får alltså syntetiska eller koncentrerade antikroppar på sjukhuset. Om man är insjuknad i corona. Ja, men precis. Men då får man börja med det ganska snabbt. Så man får ju höra av sig då till sjukvården. Det är väl en möjlighet. Sen så finns det ju nya antivirala medel också. Och sen så vi har ju gått ut med en fjärde dos vaccin. Det vi har sett, det är, alltså för varje ny boost man gör så lyckas man serokonvertera ungefär hälften av de personer som inte har serokonverterat hittills. Alltså hälften av non-responders serokonverterar på en dos till. Den regeln hållt för dos 3, den hållt för dos 4 som vi hade med förra varianten då, eller förra varianterna. Så var det att reinfektioner var, alltså fanns i princip inte. Och vi har försökt att kolla detta i nationell data epidemiologiskt också. Där reinfektioner inom samma variant är jätteovanligt med de förra varianterna. Och skulle det vara helt annorlunda för omikron? Intuitivt, nej, det borde inte vara. Det borde vara på samma sätt. Jag måste säga för det här med reinfektion, att det är väldigt ovanligt. Är det någonting som sticker ut då bland den transplanterade gruppen att man utmärker sig att det är ovanligt att man blir sjuk igen? Nej, det är bara att reinfektioner inom samma variant är ovanligt. Om vi definierar reinfektion som infektion med en annan variant, så det är inte samma sak. Men nu har vi ju gått lite från BA1 till BA2, så det finns ju en viss osäkerhet i som att BA1 kanske är lite mer känslig än BA2, det vet vi inte. Men reinfektioner är ju någonting man får titta på återigen då, i ett stort epidemiologiskt material för att se om det skiljer sig.
Men där har det tyvärr hittills inte funnits bra dataunderlag hos Folkhälsomyndigheten, därför att man definierade en reinfektion som någonting som hände minst ett år senare. Så där har det funnits ett jobb från registercentrum här med att få Folkhälsomyndigheten att ändra sina datasätt så man kan se alla noteringar om positivitet under året efter också. Så jag hoppas att vi får bra reinfektionsdata framåt sommaren. Du, till alla som lever, som är transplanterade och lever med ett nytt organ idag, finns det någonting som du skulle vilja rekommendera? Ja, det blir ju tillbaka på dessa vacciner igen då. Det blir ju vissa saker som är enkla, tycker jag. Jag så hoppas jag på ett uppdaterat vaccin till hösten som är specifikt för omikron B1 och BA2. Jag tror absolut det kan vara klokt att boosta inför nästa covid-säsong. Sen så är jag lite kluven på i frågan om hur man ska skydda sig i fortsättningen. Och det lättaste är ju alltid att säga att jo, men man får skydda sig och man får undvika onödiga kontakter och göra allt man kan för att inte komma i kontakt med detta. Men samtidigt så blir jag lite orolig när jag hör om unga människor som har isolerat sig nästan helt sedan pandemins början och kanske tänker att fortsätta med detta. Det finns ju andra faror och risker här i livet än covid, och man ska inte glömma bort allt annat. Om man inte går till jobb, man inte har ett socialt omgänge, man inte liksom lever, så är nog inte det bra för den mentala hälsan på sikt heller. Så man får kanske balansera lite vad man utsätter sig för och hur man väljer att hantera den frågan. Det finns en del personer som är väldigt rädda och har helt isolerat sig. Nu kom du in lite grann på det, men hur rädd behöver man vara om man är vaccinerad, så att säga? Alltså, i vår vaccinstudie så har det numera blivit väldigt många som har haft omikron. Vi får ju in rapporter med svåra sjukdomsfall även med denna virusvarianten. Så det går inte att säga att detta är ofarligt eller att man inte ska ha respekt för detta. Men samtidigt, om man bara tar vårt studiematerial som utgångspunkt då, så under delta-eran så vi svåra sjukdomsfall och död hos patienter som inte hade svarat på vaccinet. Under delta-eran så ser vi mestadels milda infektioner, alltså relativt sett milda infektioner då, jämfört med det vi var med från 2020. Som oftast inte kräver sjukhusvård. Menar du delta eller omikron nu? Ja, pratar vi om omikron. Ja, precis. Ja. Så med omikron ser man mildare infektioner? Absolut. Och igen, det är många som har haft det nu i vaccinstudien. Men jämnt över ganska milda förlopp. Det är väl det vi har sett i vårt material, men vi är också medvetna om att vissa runt om i landet har blivit väldigt sjuka av detta. Men så tipset ska vara, var försiktig, men att man kanske inte ska behöva helt isolera sig. Det är väl en bra sammanfattning, men man ska komma ihåg att liksom i dessa frågorna så finns egentligen ingen vetenskap, det finns bara tyckande. Så man får ta det jag säger i den frågan med det i betraktning. Om man är sugen på att läsa mer om din forskning, vad kan man läsa någonstans då? Ja, covid-forskning är fortfarande färskvara och det gäller våra projekt också. Så jag försöker att föreläsa hyfsat regelbundet med uppdaterad information till patienter och personal. Men om man vill läsa vetenskapliga publikationer så ska man komma ihåg att det tar cirka ett halvår för sammanställning, granskning och publikation, så man tittar alltid i backspegeln där. Om man vill läsa våra publicerade artiklar så skulle vi kunna lägga in länkar i beskrivningen under videon. Yep. Så du kan klicka sig till detta. Ja, men toppen. Du, John, stort tack för att vi fick prata med dig om corona bland organtransplanterare. Ja, men tack själv.